13:36, beräkna en halv och en femtedel. Jag gillar inte det. Jag måste säga ungefär. Genom, vi kan göra den här genom att förlänga den med 5. Och den med 5. Det här med 2. Med 2. Instruktionen säger också förläng först till nämnaren 10. Det har vi gjort redan. Så det här är 10 och 5. Sen har vi 2 tiondelar. Så har vi 7 tiondelar.